ganska fint här nere i Rapadalen. Här borde det vara bra islassning på vintern. Där är en linje. Där är nu lite, men det ser inte så brant ut. Däremot där borta såg jag från andra hållet att det ser ut att vara en linje. Ser hur omgivningen ser ut.